Börja med att bryta ut x. Lös därefter ut x då, efter det. Så, gemensam faktor här, 8x, och därmed ax är ju x, så vi ska bryta ut x som de säger. Så har vi 8, och därmed a är lika med 120. Sen dividerar vi båda led med 8, och därmed a, det är också gemensamt. De hör ihop, så 8, och därmed a. Jag behöver inte skriva parentes på höger led. Det är meningen bara för att skriva parentes är att visa att de hör ihop så att jag kan stryka de där två. Så är x är lika med 120 genom 8 och därmed a. Det är samma här vi har. Kom ihåg att x är ju 1 multiplicerat med x. Så har vi x, vi bryter ut den, så har vi 1 subtraherat med a. Istället är lika med 10. Och vi gör likadant där. Vi dividerar båda med 1 subtraherat med a. 1 subtraherat med a. Så att den här blir 1. Så har vi x är lika med 10 genom 1 subtraherat med a. Vi ska först addera båda led med ax för att se varför det. Så att vi samlar alla x i vänster led. Negativ ax och ax blir 0. Så har vi 4x. Och därmed ax är lika med 25. Nu kan vi bryta ut x. Så har vi x. 4 och därmed a inom parentes är lika med 25. Vi dividerar båda led med 4 och därmed a. 4 och därmed a. Så att den här 4 därmed a blir 0. Så har vi x är lika med, blir 1, förlåt. Så har vi 25 genom 4 därmed 0.